Här är den här tornen. Ja, då. Vad gör du? Nej, jag blir galen om vi dör här alltså. Nej! Nej! Okej, okay. Vad fan gör vi nu? Vi går på den här sidan. Här, den här sidan. Den här sidan. Ja, så. Wow. Nu hoppar vi över. Ja, upp över. Och så över. Över. Åh, fy fan alltså. Jävlar. Åh!